Maria går på vägen som leder in till byn. Hon sjunger och hon skrattar åt lärkorna i skyn. Hon är på väg till torget för att sälja lite bröd. Och solen stiger varm och stor och färgar himlen röd. Hon en herre på en hästmyd man. Han säger: jag är kungens man och jag tar vad jag vill ha. Och du är allt för vacker för att inte ha någon man. Följ med mig in i skogen, ska jag visa vad jag kan. Ner i gräset och han tar på hennes kropp. Hon slingrar sig och ber honom för Guds skull hålla upp. Men riddaren bara skrattar, berusad av sin glädje. Så hon tar hans kniv och stöter till, och riddaren är död. Efter riddaren blir firat varje år. Ja, herrarna blir hjältar, men folket är bedömt. Och vi som ser hur allt går till får veta